Hej och välkomna till en ny rapport med mig, Ivar Kristoffersson och firman Soul Warrior Energy, själens krigare. Den här gången så handlar det om fullmånen den 14 juni. Mycket stark, mycket intressant fullmåne som sker klockan 13.51 här i Sverige. Och för den här fullmånen så ska jag ta en runa. Och det här är då Sigis solen, solens runa och livskraft, och som ju givetvis är väldigt aktiv då när det är en fullmåne med månen mitt emot solen här. Det ljuset, det är dagen, det är livet. Solen, vår stjärna, som skickar koder till oss, som hjälper oss så mycket, och utan vars existens vi inte skulle finnas. Och den inre solen i oss, den gnista som finns för någonting mer än det som varit. För livet och livsglädjen, solen. Och vi är ju i sommartiden. Och så ska jag ta ett kvantarotkort också. Fullmånen 14 juni, och detta blir då sju av svärd, och det här handlar om en situation där indirekt taktik behövs. Vad är det du behöver närma dig strategiskt? Vad är det du behöver närma dig strategiskt? Och det handlar mycket om mental energi, och jag återkommer till det senare i rapporten här. Det är en stor glädje att få göra dessa rapporter, och jag är så tacksam att ni lyssnar. Och jag fick igår se via en vän en fin intervju av Pam Gregory med Julia Baez, som handlar om den stjärnfrumetod som jag har tillämpat. Att man via astrologikartan, din födelsekarta, visar vad du har haft liv på planeter kring andra stjärnor. Och lyssna gärna på den intervjun. Den är på engelska och den ger väldigt mycket bra information också om den tid vi lever i och den nytta som vi från stjärnorna gör här på jorden för att förändra allt. Och har hon då, Julia Baez, använt en metod med hypnos som Dolores Cannon införde, någonting med Kuba, ja, det är en massa bokstäver. Och den här hypnosmetoden med klienterna, det sammanfaller väldigt vissa delar, så att lyssna på dem. Jag kan kort berätta att många där då visa, man kan då få fram både fram och baktid för att allt är att nu. Och då många av klienterna då under hypnos visar att i december 2024 händer det stora, stora saker, och därefter så är det en helt annan situation på jorden under 2025 och så vidare framåt här. Och högre jag kan komma fram och berätta just det här, att vad vi ska göra här nu i det här kaoset, det är att koncentrera oss på det inre, på vår tillit, på vår tro och glädje, och följa det som ger oss glädje, följa vårt hjärta. Och så mycket som möjligt skärma av, och där kommer vi in till den här indirekta metoden, så mycket som möjligt skärma av media, samhället, allt det som pågår, som försöker hållas kvar i det gamla systemet. Det säger det högre jaget i de här hypnosbehandlingarna till massor med klienter. Att detta är vägen, den inre vägen till förändring är att förändra din inre vibration. Och när vi triggas, och det gör vi hela tiden, så är det viktigt då att ta hand om det. Men också finns det en väldigt lurig energi här som behöver isoleras. Det är ungefär man kan ta en väldigt liknelse med Harry Potter och mannen utan namn, som då får en i sitt garn om man nämner hans namn.
Och det är samma med den energi som finns hos alla här på jorden som vi behöver då få koll på, men inte gå in, inte ge uppmärksamhet, inte ens älska, utan isolera, hålla och inte ge näring. Och den är väldigt mental och den är väldigt lurig och den går in på gamla minnen och det växer känslor utan mindervärde, skuld och så vidare. Och lita på att ger du inte den energin näring, då så kommer den ju att dö och försvinna i ditt system, ditt energisystem. Jag har tidigare berättat att jag skickar tillbaka andras energi, men jag har nu också fått lära mig, tack. Minst lika viktigt är ju att ta tillbaka sin egen energi givetvis. Med nytt hopp ger jag mig in i den här rapporten. Och jag är här av ett uppdrag och jag har nyheter på slutet kring stjärnsjörapporter, horoskop och så vidare. Så häng med på den här livets resa. Jag ska ta delar då och ska ägna mig nu åt den här fullmånen som är minst sagt väldigt, väldigt intressant. Den sker ju med månen vid 23 grader 24 minuter i skyttens tecken. Om det handlar om din tro och vad du anser sanning och hur du upplever världen och ditt trosystem helt enkelt. Medvetet och omedvetet. Och mitt emot så finns då solen vid 23 grader i tvillingarnas tecken. Och solen är vid Orions bälte och månen är vid alfastjärnan Jonbäraren Ras al-Hawg. Så att här har vi ju en stark aktivering och fullmånen är ju en förlösning av någonting för att det nya ska få plats. En rening, en mycket stark förändringsenergi. Och jag har lämnat eklipsperioden så att ladda gärna om dina kristaller eller rena dem och så vidare. Och Venus har ju aktiverat eklipsen som var vid Valborgs solförmörkelsen som var på Valborgsmässoafton 30 april här i mitten på Oxens tecken då den var vid Uranus solförmörkelsen. Och solförmörkelse vid Uranus är ju någonting väldigt speciellt. Det är någonting nytt som är på väg in här. Och alla solförmörkelser öppnar upp energifälten till 5D, till femte dimensionen och högre. För oss som lever kvar fast här i den tredje dimensionen. Och Venus då, gudinnan, går före här och Mars kommer sen till den här punkten som var här då i Oxens tecken. Och här har vi solen nu vid Orion och Orions bälte, hjärtat av Orion. Och sen har vi månen här, fullmånen. Och ombäraren, det handlar om gudinnan, det handlar om talet 13. Det handlar om att nå helande genom naturliga metoder, ormen som kan ömsa skinn. Det handlar om en helt annan energi än det här Big Pharma och läkemedel och så vidare. Det handlar om en utvidgning till stjärnorna och till helande. Skytten har ju Kiron som symbol, helaren Kiron. Och Kiron är vid den här fullmånen i exakt i den närmaste konjunktion tillsammans med Mars, den maskulina. Och Mars i väduren trivs ju jättebra där. Mars är ju styra av väduren. Impulsiv, stark, framåt, initiativrik. Men masskraften, den maskulina, har ju utnyttjats under de här många, många tusentals åren av det patriarkala systemet. Och det här behöver renas, helas. Och det gör det genom dina kontakter med andra som triggar dig här vid fullmånen och kring fullmån, dagarna kring. Venus är också sitt tecken i Oxen, som ju är helt annorlunda än Mars, men som ger grogrund, som ger näring, sann näring, den högre oktaven och Oxen, till det här fröet som Mars väcker upp. Och som ger innerlighet, närhet, omsorg, kärlek. Och Oxen handlar om vibration. Det handlar om vad du vibrerar får du reflektera tillbaka till dig. Det handlar också om moder jord. Och här finns Uranus som vill förändra allting i det här hjärnkontrollsystemet.
Och här finns också norra Norden som är vad vi är på väg emot just nu. Från mörket och det dolda här i skorpionen till oxens kärlek, till livet och till den växtkraft som finns i oss och som vi kan se i naturen. Och vid den här fantastiska fullmånen så finns ju Merkurius, budbäraren, tankar, kommunikation, ditt uttryck, halschakrat vid plejaderna. 0 grader i tvillingarna. Stjärnfrörasen som tillsammans med arcturianerna startade den här mänskligheten. Sen har vi DNA från många olika stjärnraser. En del säger 22 olika. Men plejaderna var mödrarna, omhändertagande men också medkänsla och uttrycksfulla. Och arcturianerna är den fäderna, våra fäder. Och allting startade här på jorden för 200 000 år sedan. Mu, Lemuria, Atlantis och Ny. Och den här kontakten med plejaderna här ger ju att din mentala energi kan nå högre sfärer om du slappnar av och släpper. Merkurius har precis gått in i tvillingen här. Den här livfulla tvillingens energi som är så annorlunda mot den långsamma oxen. Tvillingarna med den här kommunikationen och tonåringen som ska ha roligt. Men det är också att slappna av här till andra, till tystnad. Till att lämna den oxens lägre oktaver som handlar om mönster och tänkande, om rädsla, om skam, om oro. Som kommer också från det här djupa som sitter i skorpionen. Som kommer från den här energin som vi alla har. Den här energin utan namn. Och en rekommendation också utav egen erfarenhet är att i ditt arbete att rena dig själv så arbeta med glädje, med sorg, med ilska, med de energier du känner i dig. Och gå inte in i din gamla historia. För när du går in i din gamla historia så blir du mentalt fången där. Lämna den, ta hand om det du har i dig nu. Det har sina orsaker, men ska du hela livet sitta kvar i det? Det är dags att vi vaknar upp till en ny värld. En ny möjlighet. Och den är här och den är väldigt nära oss. Och vi är många här på jorden som gör detta arbete. Och då, solen vid Orion är ju, Orions bälte är ju en fullmåne av största dignitet. Orion har använt den energin, en väldigt mental undersökande energi som har använts av det här hjärnkontrollsystemet patriarkat för att hålla sig i separation och dualitet. Man har tagit den lägre oktaven av Orions energi och även av tvillingarna och försökt att tillämpa det. Det är experter som ska styra, ni ska inte bry er, ni ska bara leva i det här oförklarliga som finns. Men varför Orion då har använts också för att detta är en av Vintergatans universums främsta portaler för resor i tid och rum. Och striderna står i de galaktiska krigen som har varit väldigt stora de sista 200 miljoner åren. Och striderna står kring makten över tiden och det handlar väldigt mycket om Orion. Det är alltså ingen slump att den stora pyramiden som enligt mig byggdes av Thoth, Isis, Osiris, Sekhmet och andra från Atlantis. Den stora pyramiden i Giza byggde för sig 11-12 tusen år sedan. Den är tre, de tre är exakt i position som Orions bälte, stjärnorna där. Och kungens kammare, Osiris kammare, underjordens kammare, har en tunnel som pekar mot Orions bälte när den byggdes för 12 000 år sedan. Och drottningens kammare, Isis kammare, har en tunnel som pekar mot Sirius, stjärnan Sirius, Isis stjärna, moderstjärnan. Och det finns så mycket andra
fantastiska dolda budskap i den stora pyramiden. Du kan lyssna på Graham Hancock på YouTube om du är intresserad av mer information kring det. Och det här är ingen slump, det är för en vägledning för oss. Att den tid som är nu, så är det dags att vi vaknar upp. Det finns så många utomjordingar. Och varför har vi blivit skrämda för dem? Jo, för att de är väldigt viktiga och de är väldigt bra för oss. Men de kan inte förändra någonting förrän vi själva öppnar upp. För vi själva lämnar den här tunga, svåra energin. För vi använder Orions högsta oktav som handlar om att förena himmel och jord. Som tvillingen också handlar om. När vi lämnar den här världen av småttigheter och kommer in på det stora, de stora aspekterna i oss själva och i världen. När vi ser utanför, när vi helar oss vårt energisystem, så kan vi bli en kanal för stjärnorna och moder jord. Och det är det vi är på väg att bli nu. Det här som förändringen står på sin spets, de här åren, fram till 2025. Och Saturnus nu är ju i en fortsatt kvadratur med nodernas axel. Och det här ger väldigt mycket karma som förlöses, mycket av det patriarkala, mycket som rasar. Pluto är ju här också i slutet på stenbocken som gör samma sak, kan man säga. Och där är en stark kontakt med Merkurius här. Vad är det i dig som behöver rasa för att du ska kunna ge plats till det nya? Vad är det du behöver för indirekt taktik? Till exempel att hålla den här luriga energin och inte ge dig in i den. Saturnus vill att vi ska bygga det nya här i Vattenmannen. Vi ska vara i energin från allt det vi har med oss från stjärnorna och från moder jord. Och vi ska göra det tillsammans och vi ska ha hjärtat med oss. Motsatsen, polariteten, lejonet. Vi behöver alltid förena alla polariteter. Och en annan polaritet finns mellan elev och lärare här. Där tvillingarna är eleven och skytten är läraren. Där behöver vi också lära oss att vi är alla nu gurus i våra egna liv. Vi behöver gå den här resan. Vi behöver tänka, söka, genomleva, bearbeta. Och även om du får en stjärnfrurapport från mig, som jag nu har satt igång och bet av väntelistan. Även om du får den, så tar det månader, år för dig att omfamna, att tränga in, att känna. För det är så mycket som ligger och stör den kontakt vi har med andra raser. En del har det väldigt öppet, men de flesta här har vill kastas in med en mental nyfikenhet. Men ta det lugnt. Slow down. Hitta tron, hoppet, tilliten till den här processen som pågår när vi renar arvslinjer bakåt och framåt. Det är därför vi är här på jorden. Vi är här för den här förändringen. Och den här fullmånen ger en så stor möjlighet nu till att nå vidare i din spirituella utveckling. Så ta det lugnt. Rena dig själv. Lyssna på naturens sång, på Sveriges musik. Hela din maskulina energi. Våga vara dig själv. Våga följa ditt hjärta. Våga se enhet i alla polariteter som finns. Lämna i så stor utsträckning som möjligt den yttre världens media, tv, radio och så vidare. Nyheter menar jag då. Och så vidare. Isolera det som är den här hjärnkontrollsystemets energi. Och var i det nya, var i livet. Vi har en sån fantastisk växtkraft just nu. En blomning. En livslust. Och den har du också. Du vill vakna upp till varför är du här på jorden. Och det är bara du som själv kan svara på det genom ditt inre arbete. Jag är också väldigt tacksam att vara med i skapandet av den nya energikalendern. Där gudinnans energi då
som kommer här fram med ormbäraren med månen här vid Rassalhag i Alfastjärnan i ormbäraren. Men energikalendern kommer innehålla både mycket kring gudinnan och kring symboler via Lille Mogrot utav Sekhmet Sedna, Inna, Lillit och så vidare. Också mycket från mig kring stjärnorna. Kring de olika allmänna resor som finns i vårt förändring utav vårt medvetande. Så att den här energikalendern för 2023 kommer att likna den gamla. Du kan förresten, har du inte köpt den här så köp den gärna. Den ger fantastisk astrologisk information. Och också om varje tecken och fullmåne, nymåne och så vidare. Astro 2022 som jag gjorde tillsammans med Lisa Aurelius. Och den här la grunden då till det nya. Och för nästa år 2023 så kommer det finnas minst två kalendrar. Dels den som jag tar fram med Lille Mogrot och förlaget Siljan Småsa. Energikalender 2023. Sen kommer Lisa Aurelius att ge ut en som heter Astrokalender 2023. Och sen vet jag inte om Mirakelkalendern också kommer ut. Det får ni ta reda på. Så sök och köp båda eller köp den som ditt hjärta manar dig till att följa. Använd som, gärna som dagbok. Gör det här arbetet. Det här inre arbetet är inre arbetet. Ditt inre arbete är det grundläggande för ditt liv. Det är detta som kan ge dig livet tillbaka på ett helt annat sätt. Vi är pionjärer. Vi är de som går före. Vi visar vägen. Och det är på vägen väldigt stor utvidgning igen utav intresset för inre utveckling, för inre bearbetning, för astrologi och annat, yoga och så vidare. Och jag hörde av Yvonne Frank Månsson, förlagschef då på Siljan Småsa, att mystik är det ord som är mest sökt på. Och det är ju intressant, det finns ett stort intresse. Det är också väldigt märkligt att det kallas ju att vi går i mysterieskola, ja. Och det är det på ett vis, för att ur den här normala samhället, det patriarkala som många av oss lever kvar i helt eller delvis, så är det väldigt mystiskt med så kallat övernaturligt, med det inre, med intuition, med guider, med änglar och så vidare. Men för mig är det ingen mystisk, men det mystiska är ju det patriarkala samhället, hur man fått ihop det. Att kunna leva så i sån oförståndighet och tung energi, ursäkta jag skrattar, det är otroligt smärtsamt många gånger. Att uppleva den situation som är för de flesta människor. Men alla människor behöver gå sin egen väg och har valt den, och de får hjälp av livets skola. Och när vi i den här individuella världen mår riktigt dåligt, så händer det att vi projicerar utåt. Och detta är besvärligt. Vi behöver släppa det, vi behöver ta hand om det i oss själva och lämna alla till sin egen resa. Det finns ett hopp, och det hoppet är här i oss, i vårt hjärta och i det liv som finns och som pågår. Och vi har så mycket hjälp av alla dessa raser. Orion, Ormbäraren, Plejaden, Arcturus, Sirius. De är här i oss och kring oss. Öppna upp dig för det nya. Ta ansvar för ditt liv, för din rening. Och få en helt annan vibration reflekterat tillbaka till dig. När du når en helt annan vibration i dig själv, så får du det reflekterat tillbaka till dig. Och ge inte upp bara för att det kommer bakslag. Det kommer allt möjligt. Ta expansion och retardation. Jag har gjort i ordning hemsidan. Ny information om mina tjänster där jag nu har börjat beta av rapporterna. Jag har en lång kö, så att det är en väntelista, men de kommer nu att skickas ut, en förenklad rapport som är hälften i kostnad och storlek och så vidare, som är skriven av mig, som ger alla ursprung som jag kan se med den här metoden. Och metoden beskrivs bland annat då en inledning i rapporten, men också av Pam Gregory och Julia Beyers i den här intervjun. Ta chansen att följa din själ. Och det finns, jag kommer lägga till några korta personliga rader också om jag ser det. Och det ser jag hos alla typ
Vad är ditt uppdrag? Vad är det som du har varit med om som påverkade väldigt starkt? Till exempel Atlantis och så vidare. Ta chansen. Du kan ju börja med att beställa ett chanfrebesked om du inte redan har gjort det. Då får du några raser namngivna och reda på om det är ett chanfre. Alltså om du har haft liv på planeten kring andra stjärnor. Läs gärna informationen på hemsidan. Kolla informationen om energikalendern 2023. Du kan förbeställa den redan nu. På förlaget Siljans Måsa. Gå till Siljans Måsa och förbeställ den. Många har redan gjort det. Stort, stort tack. Delta gärna i meditationen. Varje fullmåne och nymåne finns det en meditation som Lisa håller i. Delta gärna i den. Där vi samlas och mediterar kring det som pågår i livet här. Och ta väl hand om dig själv. Isolera den här energin utan namn som är så lurig och besvärlig. Och tro på att du är här med en mening. Det finns ett uppdrag. Du är från stjärnorna. Eftersom du lyssnar på det här och känt dig kallad att lyssna på mitt budskap. Då är du av en mesta energi. Har du med dig kring rening, kring förändring här på jorden. Och kring en tro på någonting mer. Någonting mycket, mycket mer. Välkommen in i den nya tiden. Välkommen till ditt nya liv. Tack.